Då är det juldags på Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Och på julen så dricker man ju Coca-Cola. Och så dricker man julmust. Och så dricker kanske de vuxna en vinteröl. Vi ska dricka vinterbajer. Jag är hemma hos morsan. Juldagen. Och vi ska dricka Rådanäs ekologiska vinterbajer. Kostar 32,90 på Systembolaget. Den är ekologisk. Och Rådanäs har jag testat en gång. De gjorde en collab med Ölgaris. Det var någon West Coast IPA som jag faktiskt tyckte var rätt bra. Jag blev förvånad hur bra den var. Så Ölgaris och Rådanäs hade bryggt en bra öl. Men nu ska vi köra den här vinterbajer. Och det passar ju bra till prinskorvar, porterstek. Kan visa lite här. Det var vad jag käkar. Vi har käkat lite räker. Lite Janssons porterstek, rödbetsgryta och lite annat. Sådär. Så, men då tänkte jag att vi ska köra den här. Och jag har en sån här skit gammal IKEA öppnare. Det står Made in Sweden här. Alltså det här är ju 80-tal snackar vi om. Alltså sent 80-tal så köptes den här. Så den har funnits med hur länge som helst. Då så, då kör vi Rådanäs. Det står inför denna högtidsspäckande årstid har vi på Rådanäs laddat upp med detta förträffliga vinteröl som passar säsongens alla upptänkliga tillfällen. Detta är en lageröl med en varm maltig karaktär som viskar om toner och torkad frukt. Till detta en knappt förnimbar känsla av citrus från humlen som bidrar med avslutande lätt beska. Denna dryck är vår julklapp till er. Tack. Då så. Häller vi upp. Mamma, vill du smaka? Vill du smaka på julöl? Lite glas. Hämta ett glas då så ska du få lite. Så kommer min morsa få smaka lite också. Det här är riktig julöl alltså. Kraftig sådan. Fan vad den doftar mycket. Doftar lite kryddigt. Lite vinbärigt. Ja, fan, det doftar fan med lite vinbär. Lite sött, väldigt maltigt, väldigt mörk och fin i färgen. Så morsan ska få en liten skvätt. Här mamma. En lite vinteröl. Ekologisk. Så. Ja. Jag har inte smakat den än, men är den stark? Eller sen här är torr. Tort? Torr. Är den torr? Nej, jag ska smaka också. Ja, men den kanske är det. Vi kör, skål. Skål. Det är sån här tungen som är här. Men den är ju tungen som är mycket maltig, lite chokladig, lite toffefy. Men ja, den är lite torr. Den är som lite vinbärig. Mm. Smakar lite vinbär. Men känner du att den är väldigt maltig, chokladmaltig, nästan lite chokladig? Känner du att den är chokladig? Ja. Här bak, den är som att du har ätit lite choklad. Tack. Mm. Ja, nej, men den här var mycket karaktär på faktiskt. Känns lite torr, ja, som du sa. Morsan kan den. Den hade lite torra smaker. Men den är väldigt maltig och den är knäckig. Mm. Morsan drack upp hela, hon kan. Ja, men den här var trevlig faktiskt. Den har en medelfyllighet, den har en rund smak. Väldigt rund och fin, chokladig, dunklig smak. En väldigt dunklig lager med mycket smak. Faktiskt rätt bra den här ölen. Mm. Jag tror att den här passar jättebra till porterstek. Ja, det passar. Den här passar till porterstekan, för den är mörk öl. Mm. Och sen ölen där. Mm. Ölsmak. Opastoriserat, ofiltrerat öl. Det är därför den har så mycket smak från gästen. Malten, den är liksom helt fulländad. Det här är faktiskt en jättebra julöl.
Men 32,90, det är lite dyrt. Det är lite dyrt. Den borde kanske kosta 25 spänn eller någonting. En 25 kronor köl. Jag tror att den till och med har gjort det en gång i tiden. Men inflationen har kanske dragit upp priset. Jag vet inte. Kanske möjligt. Men det borde egentligen inte dra upp så här jättemycket. Alltså de har ju köpt grejer från Sverige. Visst, det som har kanske dragit upp, det är väl elpriset då. Men inflationen är ju mest på elpriset. Det är ju där inflationen är. Så att elpriset går upp, då går matvarorna upp och råvarorna går upp. Men från 25 kronor till 32 kronor, då har man höjt med 7 kronor då. Men den här är ganska trevlig. Väldigt trevlig. Lite pomeransig. Den har lite så här pomerans citrus. Jag tycker den hade ändå lite svart vinbär där. Dofterna verkligen svart vinbär. Min hund Simba gillar räcker. Så medelfyllig. Medelbäsk. Inte så söt faktiskt, och det är ju positivt. Mm. Kommer in på 5,8%, så den slinker ner fint. Jag kommer faktiskt ge den här en 3,75. Den får ändå en 3,75. Jag tyckte faktiskt väldigt mycket om den här. Slinker ner fint. Ekologisk vinterbajer från Rådanäs bryggeri. Jävligt trevlig öl faktiskt. Kan rekommendera den här. Om ni inte har testat, testa. Drick. En bra julöl. Slinker ner bra. Lite dyr dock. Men smakar väldigt bra. Lite torr. Faktiskt lite torr. Men bra maltig smak som kommer. Hänger kvar där. Lingering. Den lingering. Den liksom bara ligger där. Så ja, det var trevligt. Det var trevligt. Så nu ska jag fortsätta dricka min julmust. Och käka lite till mat. Så. Det var allt för mig. Ha det bra. Så ses vi igen. Skål.